Hela veckan har gått i princip. Jag har inte filmat någonting från veckan, men jag tänker att jag kan filma idag och kanske lite imorgon. Det har varit fullt upp den här veckan. Så jag ska köra lite tyngdlyftning nu och sen ska jag avsluta veckan med att köra lite kondition på maskinerna och sen basta igen. Dubai är ju om, vad är det? Åker inte nu på onsdag, men onsdagen efter det, så det är ju ganska snart. Så vi måste heat training. Så vi bastar bara för att bli lite vana. Det är inte direkt så varmt här i Sverige nu. Det är liksom 1 grad. Och så ska man åka till Dubai. Det kommer bli så jävla chock. Jävligt sliten idag. Men jag sov så sjukt bra i natt. Kändes som jag var på 17 olika planeter. Så det var jäkligt nice. Så bara träningsverk från workout vi gjorde igår. Och det är inte så konstigt. Då ser man hur man filmar och man bara, ah men, snyggt. All mascara är ju liksom inte på ögonfransen utan bakom. Så ska ni hemma i gymmet nu och köra där första passet. För det är jättemycket folk på mejeriet idag. Det var någon yogadag. För övrigt så har ju mejeriet vuxit så jäkla mycket. Så nu har de ju liksom 24/7 gym, crossfit, spinning, yoga. Och jag ska förmodligen försöka börja gå på yoga på söndagar nu, har jag intalat och lovat mig själv. Så får se om jag börjar imorgon eller nästa söndag eller faktiskt efter Dubai. Kanske inte asmart att börja göra massa nya saker när man ska tävla om en och en halv vecka. Men alla säger ju, ja, hur svårt kan yoga vara? Men vissa säger att det är pissjobbigt. Och jag tror dem. Ja, men nu ska jag chilla ner. Ska blanda lite carbs och PBO innan. Och avsluta min Nocco. Ska vi köra yoke, D-ball, ska tydligen gå 100 meter. Så absolut inte, det är inte alls kallt, jag tror 1 grad, men vi ska förbereda oss för Dubai för där kör vi ute. Bara lite temperaturskillnad. Så 50 meter dit, 50 meter tillbaka, 50 meter D-ball på ena axeln, dit, byta axel, tillbaka. Så, ja, tungt.
andra passet är på mejeriet nu. Och det blir acid bath gånger 5. Så det är 500 meter ski. Jag tror att det är den ordningen. 500 meter ski. Sen är det 500 meter rodd. Och sen 1000 meter bike erg. Vila 3 minuter gånger 5. Så det är ganska hård effort. Men såklart inte all out från början. Men det kommer bli jobbigt. Jag ska försöka få med pulsbandet och se hur pulsen ligger till. Jag fick med mig, jag trodde jag hade glömt själva adaptern i Stockholm och bara fått med mig pulsbandet. Men jag hittar den nu så ska ha lite koll. Så det ska bli, få alltid lite, man är lite nervös inför de passen. Men det blir kul, sista passet är för veckan. Och sen ska vi basta efter, så det blir skitnice. Basta igår, basta idag, så mycket basta nu som sagt innan Dubai. Men det är bara att göra. Jag har ju börjat gilla bastu mer och mer, så det är i alla fall bra. Det är bra, det är bra. Jag har inte gjort det innan. Då har jag typ suttit på golvet och bara nej. Och varit inne i typ en minut, men nu är jag härdad. Så ja, får vi se hur det här går. Jo men såklart så spiller jag ut hela Simons shake. Ja, great. Han är på toa så vi får se om vi... Upsi! Jajamän, börjar vi passet med det här. Nu är det ju rent. Lite carbs på golvet, det är aldrig fel. Some carbs, protein. Och jag hade även carbs under passet. Skål. Så dags att basta. Till och med tagit med mig schampo och balsam. Jag glömde inte bikini för en gångs skull. Yay! Winning in life. Ja. Oj, jävlar skulle jag klämde skon match. Jo men. Snyggt. Gått på toaletten och tårta tror jag. Basta! Okej. Söndag, klockan är 08.40. Okej, det var inte så tidigt. Kände så klockan är typ 5. Vet du om det här är omställd? Jo, det är det nog. Vi ska bada. Simon fick för sig inspiration av Strongman killer som av Thor som badar till mig med så ska jag gå och bada. Morgonbada innan frukost och så. Och det har jag verkligen velat så himla länge, så jag kände liksom yes. Äntligen äntligen får jag min dröm uppfylld. Så det blir kul. Det är minus en grad ute. Så bilen håller på att värmas upp och sen ja. Får vi se hur varmt det blir. Mys. Riktig sommar. Vadå, var det väldigt?
dragflaska från Tyngdtoppen. Där sitter han. Yes, han klick på sig. Han syns ju inte, han hade bara fläck just nu. Åh herregud, han kommer frysa rumpan av mig. Jävla person på stranden som var så säker på att vara såhär, ja det här gör jag varje söndag, ska ni med? Klockan 08:30 här. Man har ju inte pratat med en sån person nu, känner jag. Nej, det gör man verkligen inte. Det är alltid så sån här som bara, ja vi har en klubb, följ oss på Instagram. Nej, vad säger jag, på Facebook. Nej, men det var det när vi var i Stockholm och badade. Det var det ju två tanter som kom fram och hade en sån här badklubb på Facebook. Mm. Som jag och Helena skulle bli medlemmar i. Ja. Så, det var den veckan det. Ni fick ta del av lördagen, alltså sista dagen på veckan. Men jag är tillbaka i Arvika igen och köpt mejeriet och på hemmagymmet, så det känns skitkul. Så det jag filmade igår var ju från vårt lyftarpass och lite strongman. Och strongman kändes ändå ganska bra. Vi körde lite längre Joe Carey och jag tycker om Joe Carey och strongman saker. Men som sagt, mitt knä har ju haft lite problem med det, så jag har inte kört så mycket. Men det kändes ändå väldigt bra och knät känns väldigt bra idag, vilket är skitkul. Och jag skottklinade igår för första gången på väldigt, väldigt länge. Vi snackar månader. För jag har varit försiktig med det också, för jag har gjort behandling på knät i Stockholm. Och nej, men det kändes jättekul att kunna skottklinade 105 och det känns bra, knät känns bra idag. Så I have my hopes up. Och det är bra att jag vill ändå kunna skottklina nu lite grann och testa inför Dubai, så att man inte går in i Dubai, det kommer en maxning i skottklin eller en annat komplex och så har jag inte gjort det innan. Och då kan ju benen få en så jäkla chock. Så det är jättebra att jag testar innan. Och sen på eftermiddagen då körde vi ju acid bath. Som jag sa, då skulle vi gjort 4, men det blev 5. Men det kändes ändå också jäkligt bra att jag kunde hålla en ganska snabb pace, men jag dog inte totalt. Sen så kanske jag inte kunde gå på det här riktiga max för att kanske inte tappa några sekunder, utan jag höll mig på samma. Och jag blev mest trött i benen, för de var ganska trötta från att skottklina på förmiddagen då, eller på morgonen. Så det var ändå nice. Jag var ganska trött igår kväll och har sovit som en sten i natt igen. Ja, som sagt, i söndag, jag satt på mejeriet, jag skrev kostplaner för mina nya klienter och ta hand om dem jag redan har. Så det är det jag ska göra idag. Sagt, ni som inte vet, jag har startat lotteri tillsammans för tyngre där ni kan köpa en lott för 100 kronor och då stöttar ni mig i min satsning till Dubai och Miami. Och ni har även chans att vinna produkter från dem till värde av 1000 kronor. Så det är win-win. Och jag avslutar den här lotteriet den 20 december, så det finns massa tid att kunna köpa en lott eller flera. Och även den här veckan som kommer så ska jag har ett samarbete med Canna Will och de har ju Black Week den här veckan. Och den 23 kommer jag släppa en rabattkod på 10% som ni kommer kunna använda på deras redan rabatterade produkter. Så det är ju skitbra. Så jag ska visa er mina favoritplagg och lite av deras nya kollektion. Så det får ni inte missa. Så det ska jag göra den här veckan. Och om ni kan ni fanna inspo, ja men jag kan använda kläder egentligen i princip hela tiden. Så det är bara att gå in och kolla på min Instagram och jag använder mest deras Rib Define Seamless kollektion. Eller Define kollektionen. Och älskar den verkligen. Sitter som smäcken. Men ja, jag ska fortsätta jobba nu. Men jag hoppas ni gillar det ni såg. Och jag ska göra ny vlogg till nästa vecka. Och sen så ska jag även försöka filma i Dubai. Det är ju väldigt nära nu, det är 1,5 vecka kvar. Och träningen som vecka som kommer bli ganska intensiv. Men kör nog sista riktigt hårda passet på fredag. Sen trappar vi ner några dagar. Och sen så åker vi till Stockholm redan på tisdagen. Och sen åker vi till Dubai på onsdagen. Så. Men jag ska försöka även filma i Dubai. Erik Nordlöf som äger mejeriet här, han ska ju följa med. Så förmodligen så kommer han kunna filma lite grann.
Så får jag börja redigera allting när jag kommer hem, tänkte jag. Men det är nära nu. Och det känns kul. Jag känner faktiskt, nu börjar jag bli riktigt taggad. Så det känns jätteroligt faktiskt. Har ju drömt om den här tävlingen så länge. Så, och det ska bli jättekul att det är på en ny arena. Den är mycket större och förhoppningsvis så kommer ju massa folk och tittar. Så nervös. Nu börjar jag faktiskt bli nervös. Ja, men jag ska fortsätta jobba. Men tack för att ni tittade den här veckan. Likea, kommentera om det är något annat ni vill se. Eller om ni har några idéer. Det uppskattas jättemycket. Men jag länkar allting till här nere till både min GoFund där jag har, som också är stöttning till Dubai. Gå in på min Instagram för att kolla det här lotteriet. Och så håll utkik för den här I can and will-koden då. Så får ni ha en jättefin vecka. Så ses vi förmodligen nästa. Hej då!